Välkommen till denna veckas avsnitt av Lär dig Lightroom. Mitt namn är Erik Bernsköld. Denna vecka tänkte jag prata om iPad och hur man kan skapa en enkel förinställning för att alltid exportera snyggt och få det direkt på sin iPad. För nu när även iPaden finns här i Sverige så är det väldigt trevligt, särskilt om man är fotograf, har en iPad och kunna visa bilder på den eftersom den har stor, härlig skärm men är ändå liten och smidig nog som man kan ta med sig. Så att idag handlar allting om iPad och hur man skapar en förinställning. Men har du ingen iPad så titta gärna vidare ändå för att det är en bra genomgång av hur man skapar förinställningar för export samtidigt. För att börja och få det här bra för iPaden så tänkte jag att vi använder oss av två stycken färdiga förinställningar som vi bara laddar ner och installerar för att det blir enklast så helt enkelt när de finns. Och de är gjord av en vän till mig som heter Matt Klaskowski som har på hans hemsida lightroomkillertips.com dessa Lightroom presets. Så sök bara på sidan efter presets Lightroom iPad så kommer de dyka upp. Och längst ner här så kan du ladda ner dem, det är en zip-fil och det är två stycken presets som är med här, men mer om det en liten stund. Jag har laddat ner dem och jag har dem på mitt skrivbord för att det ska vara enkelt att få tag på dem. Så här bakom har jag lagt dem. Och det är två stycken presets som man får. Det är en för fullskärm, alltså man vill att bilden ska täcka hela skärmen på iPaden, och en om man vill ha kvar sin ratio mellan bredd och höjd på bilden. För att installera de här så drar man dem, antingen dubbelklicka eller helt enkelt markera båda och drar dem till Lightroom-ikonen, i alla fall på en Mac. PC skulle dubbelklicka på båda Explorer och så kommer de öppna sig rakt in i Lightroom. Ska se när Finder samarbetar sådär. Och då frågar den, vill du installera det här preset som heter? Tryck installera på båda. Och det ser inte ut som någonting har hänt, men båda har installerat, okej? Okay? Så att nästa bit som vi ska göra är att helt enkelt börja göra den här. Så att vi kan kolla exakt hur det blir. Gör vi så att vi går och väljer fil och export. Och välj i under exportera till först och främst egna presets. Här finns iPad full screen och aspect ratio. Full skärm för den här gången. Välj här exportera till och välj en specifik mapp, det vill säga här. Och så kan du välja mappen. Självklart. I det här fallet så kan vi ta skrivbord, natur, bara för att det är enkelt. Skapa en ny mapp där. Eller alternativt bara ta och välj skrivbordet om du har en huvudmapp som du väljer, typ istället gör en mapp på skrivbordet som heter iPad och under här använder lägg i undermapp för att välja här till exempel natur den här gången eller blommor. Okej, vi går vidare ner. Filnamn, ställ in precis som du vill ha det. Det finns många olika sätt att namnge det på. Om du är nöjd med hur det ser ut, ta som det ser ut, annars hitta på en egen namngivningsstruktur. Och när du känner dig klar med alla inställningar här, resten ska vara helt perfekta för vad vi ska göra, så är det helt enkelt tryck export. Och nu har jag markerat några stycken olika bilder. 8 stycken JPEG-bilder, så det kommer ta en liten kort stund för den att exportera det. Och när den har gjort det så kommer det under iPad, under blommor, finnas iPad-vänliga bilder här. Alla kommer vara lika stora. 1024x680. De är gjorda för att fylla iPadens skärm. Det sista lilla steget, om man ska ta det i iTunes.
För när man väljer att synka över bilder i iTunes så går det också att välja en mapp. Så man väljer synka bilder från, väljer en mapp istället för, om man har Mac så kanske iPhoto är valt från första början. Och för att slippa iPhoto här så kan du välja en mapp. Välj mappen iPad. Och sen kommer Lightroom fråga om du vill använda alla undermappar som kommer här. Eller om du bara vill använda specifika, och det är då du kan välja om du vill ha blommor eller om du vill ha landskapsbilder eller vilka av mapparna som du har här när du exporterar lite bilder från Lightroom. Och det här kommer sen se ursnyggt ut när man synkar det till iPaden, och du kommer ha det i fotoprogrammet på iPad. Så att, snyggt och mycket enkelt sätt att exportera ut bilder till iPad med hjälp av de här förinställningarna, och det man slipper använda iPhoto om man är på Mac. Och det här är allt för denna veckas avsnitt av Lär dig Lightroom. Mitt namn är Erik Bernsköld. Tills nästa vecka säger jag hej då. Hoppas vi ses igen.